Johan Asplund, sexmästare, står här, ett myller av folk. Hur många är det här inne? 600 pers. Och alla ska ha mat? Jajamän. Hur går det ihop? Vår excellenta köksmästare Mikael Hobbit Svensson, han producerar ut 24 tallrikar i minuten nu med sitt kocklag. Det vill säga det tar ungefär 37 minuter för alla få mat. Vad är det för mat då? Det serveras kyckling med potatissallad, sallad och bröd. Kvällens program, hur ser det ut? Nu kör vi ju sittningen som är inne i tältet fram till klockan 9, sen går Pink King på. Sen så öppnar Kårhavs klockan 11. Hur är läget? Det är bra! Kunde nog inte bli så mycket bättre, tror inte jag. Jättebra faktiskt. Ja. Ja. Var ni är nya här i Kalmar? Ja. Var kommer ni ifrån? Växjö. Stockholm. Vad tycker ni om Kalmar så här långt? Ganska liten stad, men jag är van vid småstäder. Så det är ganska schysst, jag gillar det. Ja, det är skönt ändå. Ja, jag gillar man det. Man hittar överallt. Ja, fast jag har inte hittat ännu, men jag kommer väl lära mig man lär sig. Ja. Jag tänkte så här. Jag vill ha upp en tjej och en guy från varje förening. Och ni ska leka lite i min gemé, okej? Vad tycker du om det här partiet då? Skitbra! Jag älskar alla utbytesstudenter, så jag måste springa efter dem nu. Annars försvinner de liksom. Jag älskar att prata engelska. Är de snygga? Intressanta. Where do you come from? Columbus, Ohio, the United States of America. South of Framburg, Germany. Lithuania, Litauen, Vilnius. Okay. What do you think about Kalmar? I love it. Just a great city. It's awesome. Good, good, very good. What do you think about the women so far in Sweden? It's just awesome. Flicka, very good. I like Flicka in Sweden. It's very nice. I like. Have you spotted anyone special? Yes, it's a secret. Hur känns det att vara här i Kalmar? Det är riktigt kul faktiskt. Underbart. Vad vet du om Kalmar? Liten stad. Härligt folk. Bra fotboll. Underbar miljö. Det är ungefär det. Och du? Kalmar FF. Elmöbröderna. Det är typ det. Sen, hur många är de? Jag tror de är tre. Det var David, Viktor och... Fan heter den sista? R, något på R. Ricka, nej. Rasmus. Rasmus, ja, oh, just det. Men han är den yngsta, va? Nej, ja. Oh. Oh. Newcastle, great. Ska ni ha? Lycka till.